Välkomna till ett nytt segment i Sam och Sebbe snackar. Det är ju faktiskt så här att Sam här, ni ser, han har ju faktiskt ett lite annat ursprung kan man säga. Och med det så är det så att du inte är uppväxt med svensk kultfilm överhuvudtaget. Nej, det stämmer. Mina föräldrar var inte föräldrar som satte på svensk film på tv och bara sa, ja men det här ska vi kolla på. Nej. Kom barn så tittar vi tillsammans. Utan de kollade på helt andra saker. Så jag har väldigt mycket att ta igen. Så det här konceptet går alltså ut på att vi ska titta på film som jag är mer eller mindre uppväxt med och som Sam typ knappt har hört talas om. Det grundar sig egentligen i att både Sebbe och min sambo där hemma ibland kan ställa frågan, va? Har du inte sett den filmen? Det ska vara så självklart att jag har sett den filmen och det många inte tänker på att, precis som jag sa, jag är inte uppvuxen med de här filmerna. Mina föräldrar var inte intresserade av dem och jag tror att det finns väldigt många människor där ute också som känner exakt samma sak som jag. Så att jag tror att det här kanske kan nå ut till fler människor än bara sådana som mig. Och det här är ett koncept vi har pratat om sedan vi började för snart 4 år sedan. Ja. Det är bara det att vi har fokuserat på ny film. Ja. Och vi kommer fortsätta fokusera på ny film. Det här kommer vara ett undantagskoncept. Ja. Sen bollade vi ju väldigt mycket kring så här, vilken är den första filmen vi ska ta? Vilken är den första quintessentiella svenska kultfilmen som de flesta i vår generation och kanske lite äldre också har vuxit upp med. Och vi landade på filmen Sunes sommar. Sunes sommar är ju lite av kultfilmernas kultfilm. Det är en sån film som väldigt många citerar. Det är också en grej. Det är liksom när folk runt omkring mig citerar gammal film som jag vet inte var citatet kommer ifrån. Och de tittar på mig och de ser att jag är ett frågetecken. Sen måste jag ändå säga en sak. Jag har inte helt så här, noll relation till Sune. Så är det inte. När jag var liten så läste jag faktiskt Sune-böckerna och sen som många andra så gick jag över till Bert-böckerna. Så jag läste en hel del Sune-böcker. Men av någon anledning så har jag aldrig sett någon Sune-film tidigare. Det var lättläst och det var relaterbart och det var kul. Det var inte bara riktat till de allra minsta med prutthumor och sånt där. Utan det var, den här pojken är på väg någonstans i livet och han har känslor och sånt där precis som vi har. Det fanns någonting relaterbart i Sune. Och någonting som är väldigt stort i Sverige är ju julkalendern. Och när då Sunes jul kom så blev ju det en total succé. Så det var ju inte konstigt att de tänkte göra en långfilm sen. Baserat på en Sune-bok. Och den här är så populär så att den har till och med gjorts i Danmark. Det finns en dansk film som heter Sunes familj. Jag har inte sett den och har inga önskemål att se den. Och sen har det släppts efter det många Sune-filmer. Jag har inte sett en enda av dem. 90-talet var någonting helt annat. När man ser hur han käkar snus. Gott! Det skulle de aldrig göra idag. Det var länge sedan jag såg filmen. Självklart var jag tvungen att se om den inför det här. Men jag hade kunnat berätta om den för vem som helst. Även om det var 20 år sedan jag såg den. Men det är liksom min version. Och hur jag ser på den. Om jag frågar dig som har sett den nu för första gången. Vad handlar Sune sommar om? Ja, så här. Sune har ju en familj. Pappa, mamma, syrra och lillebror. De, som alla svenskar, vill ju gärna åka på semester på sommaren. Det som är populärast då i början på 90-talet är förstås chartersemester. De går till en så kallad resebyrå som typ inte existerar längre och diskuterar fram vad de skulle vilja ha för typ av resa med den här expediten. Och summan som resan landar på, det är 35 000! För en familj på 5 i början på 90-talet. Och det räknar vi bort liksom. Det är ingen inflation inräknad. Alltså, det här är 1 miljard spänn för den här familjen. Det har inte Peter Haber tänkte jag säga råd med. Så pappa Rudolf kommer ju på en annan lösning istället. Det är ju så här, man åker på en husvagnssemester med familjen. Vilket jag tycker är en helt okej idé. Det är väl, men hans fru tycker ju inte om det här. Grekland, ja. Det var tydligen för dyrt så att ja, vi får vara blekast i kvarteret i år också. Folk kommer ju se ner på dem. Så det går inte för sig. Men de åker iväg i alla fall med sin lilla husvagn och ska komma en bit. Men de verkar inte komma speciellt långt. De är liksom i en storstads
förort. Ja. Det är liksom lite utanför förorterna. Ja. Och där har de valt att de åker inte bort till någon annan stad. Eller liksom, för att det är i närheten av var de bor. Jag bara tänkte de åker iväg och kampar. Jag menar det spelar ingen roll vart i Sverige man kampar. Man kan lika gärna gå till grannkommun. Det är inte så mycket till äventyr idag skulle jag säga. Nej. Att åka till Västra Haninge i Stockholm då, och campa. Ska vi prova? Ja, Vi har ju semester snart. Så vi kan ta några dagar i Västerhaninge. Allemansrätten. Ja. Vi kom in, i alla fall på den campingen, var nu vi landar du och jag när vi ska campa, så kommer det inte vara ett amerikanskt basketlag där. Men förhoppningsvis så finns det en sån här maskin med leksaker som man kan få fantomenringar. Ja. Jävlar vad jag var avundsjuk på Sune när jag var liten för att han fick så fruktansvärt många fantomenringar. Men vad ska du ha så många fantomenringar till? Nej, men om man skulle tappa någon så har man alltid en. Du går runt på 10 stycken och kanske några på tårna. Ja. Och sen så vadå? Han hade ju typ 300. Men så får man massa kompisar för man delar ut fantomenringar så går hela kvarteret runt med fantomenringar och så fattar du hur många tjejer man får om man har fantomenringar. Absolut, det är det killar tänker. Det är som att så här, fånga fisk. För att hur många tjejer jag kommer få när jag fångar all den här fisken som jag visar upp på Tinder. För det första, alltså jag fattar inte hur sådana här maskiner funkar. Finns de ens i dagsläget? Swishar barnen? Det finns fortfarande men inte överallt. Nej. Men jag kan tänka mig att just sådana där campingar har nog några sådana. Speciellt med tuggummin. Som har legat där sedan liksom fjolåret. Minst. Ja. Jag kan fortfarande känna hur de smakar. Ja, jag har fortfarande ont i tänderna. Exakt. Sen är det så här, på den här campingen så händer lite olika saker. De stöter på lite olika människor. Vi kommer spoila den här filmen, den är 30 år gammal. Nu får fan leva med det. Och framförallt ni som absolut inte kommer se den i framtiden. För att någonstans så behöver ni få information om vad som händer i filmen. Och det är här kunskapen finns. Tydligen. Men Sune är ju självutnämnd tjejtjusare. Yes. Och här träffar han på en tjej som han gör i alla historier. Ja. Och blir ju blixtförälskad. Är det som är huvudstoryn? Jag vet faktiskt inte. Jag skulle inte säga att filmen har en story som en vanlig film. Nej. Det är så här lite olika roliga sekvenser som följer varandra. Det hade kunnat vara ett sketchkomediprogram. Jag fattar på något sätt varför det blev så himla roligt hemma hos folk. För att folk ser inte på den här filmen med kritiska ögon och tänker så här, vad har Sune för så här karaktärsäventyr och utveckling liksom, eller Rudolf. Det finns en del utveckling, men helst av allt om man vill ska gå tillbaka till en sån här film i framtiden, en ny Sune-film, då vill man egentligen inte att karaktärerna ska ändras. Nej. De ska ju vara de samma. För övrigt, alltså Rudolfs fiskarmössa. Det är fan genialiskt. Alltså det är så klockren grej han har på skallen som får honom att se så idiotisk ut. Och han var för övrigt vid inspelningen yngre än vad jag är nu. Så att... Peter Haber blev Guldbagge-nominerad för den här rollen. Det är så? Faktiskt. Och det är så här, ja, den är väldigt kul. Och när man tänker Peter Haber då tänker man Beck eller ännu hellre Pappa Rudolf. Och grejen är så här, Peter Haber gör ju hela filmen. Ja. Det är han som är det absolut roligaste. Jag vet inte, men nu ser jag ju på det med vuxna ögon. Så att jag vet inte hur ett barn skulle se på det idag om de kollade på filmen. Jag tror att Håkan skulle vara jävligt poppis. Ja. Har du någon mamma? Ja. Blir man inte skiter då? Jo, det blir man. Har du hår på snoppen? Gabriel Odehammar som spelar Håkan är ju faktiskt en riktigt, riktigt bra barnskådis. Och jag fattar varför Håkan blir så populär. Han spelade ju sen i en sitcom som heter Svensson. Efter det så var det ganska tyst. Likaså med Sune, han gjorde bara det här och Sunes jul då. Så att de tröttnar väl. Och jag vet att Gabriel Odenhammar har släppt en självbiografi nu som handlar om den perioden. När det gäller de andra karaktärerna, alltså, och det inkluderar Sune faktiskt. Jag skulle inte säga att han är grund till massa komik. Nej. Det är han inte om man inte tycker att liksom staka en liten tjej är jätteroligt. För det är ju typ det han gör. Mamma och syrran, de är mer bollplank för övrig humor. Alltså syrrans roll i den här filmen. Vad är det egentligen? Kanske ses i Grekland nu då? Ja. Hon är ju typ lika kåtbock som Sune är kåtbock. Yes. Så hon går ju dreglar på alla liksom äldre män. Du kanske också gillar bilar, va? Ja. Problemet är att de äldre männen dreglar ju på henne. Det är ju liksom en snubbe som står med kikare och kikar på en 14-årig tjej.
Vet du, Robert Gustafsson är med i den här filmen. Han spelar en jävla mekaniker. Ja. De typ får ihop det. Ja. Men vid inspelningen så var Robert Gustafssons karaktär, alltså han själv var 26 år gammal. Och hon är liksom en tonåring. Ja, hon spelar 14. Ja. Ja, skinnsäten och så. Vad heter du? Anna. Ja, Leffe. Så, har du sport? Idag blir det lite problematiskt att kolla på. Det är märkligt. Till och med då. Varför? Va? Det här är Leffe. Hon håller på att visa Leffe, ja. Det här är Anna, min dotter, och hon är 14 år. Kom nu. Det finns någonting i Sune-böckerna som är så oskuldsfullt. Det är typ en värld där sex inte existerar. Det handlar om pojke blir kär i flicka. Och sen är en annan flicka. Och sen är en annan flicka. Det är bara där. Sen tar det slut någonstans. Alltså det är så här konstigt. Och sen är det när han åker in i fängelset för han är men serial stalker. Ja, liksom. precis. Och det där var ju alltid i böckerna att de här killarna alltid var skitläskiga och jättestora i Sunes ögon. Men förmodligen så var de 14. Och så hej Sune! Alltså egentligen. Men han ser dem som monster. Och det där översätts inte jättebra till film. Nej. För de här är ju riktiga monster. De här är riktiga monster. Ja, precis. Predators. Ja. Jo, nu tittade på det så här. Jag var också tvungen att kolla vad är det för åldrar på de här människorna egentligen. Men barn ser ju inte så. Nej. De tänker så här. Hans syrra är ihop med en sån där. Usch. Men det är liksom från den här eran där det fanns tjejbaciller och killbaciller lite grann. Och den delen står ju Håkan för väldigt mycket i böckerna framförallt. Alltså tjejer hade ju inte någonting motsvarande som det här. Nej. Tjejer tyckte ju också om Sune. Han blev ju liksom den karaktären alla förknippade sig själva med liksom som barn. Inte nog med att man hade flera böcker hemma. Man hade ju kassettband också. Det är ju Sören Olsson och Anders Jakobsson som har skrivit de flesta Sune-böckerna. Anders Jakobsson som läser in dem. Och han har en sån inlevelse för det är hans karaktär som han har skapat. Anna och hennes killar kan absolut inte pussas på rätt sätt. De öppnar munnarna. Jag har en fråga gällande det här, vi måste ju toucha det, basketlaget. Ja. För när jag funderade på varför är de med i filmen? Jag var tvungen att ställa mig själv den frågan. Ja. Vad fyller de för funktion i den här filmen? För jag kommer bara på en. Ja. Och det är ett skämt. Ja. I'll have one of those. Oh yes. By the way, what do you call those? We call them no. Jag tror att egentligen så är det bara för det där skämtet i butiken. Som på den här tiden var fullständigt acceptabelt. Ja, det kom någon lista här om veckan. Om de sämsta orden man kan säga på svenska. Och det ordet var nummer 1. Så att folk tycker ju att man absolut inte ska säga det. Så om du är en sån person så får du tänka om lite grann. We call them wienerbröd. Wienerbröds. Det är någonting som är så väldigt kul med Peter Habers reaktion. Ja, skämtet är jättebra för de som förstår vad Peter Haber försätts i för situation. Ja, precis. Då är det ett väldigt bra skämt. Skämtet är inte bra om du tolkar det som en rasist. Peter vill säga det här ordet, men han vågar inte för att han kommer få spö. Och basketlaget kontrar ju med glimten i ögat. För de vet ju vad det kallas för i Sverige. Oh no you don't. Men det är någon gång i filmen Peter Habers karaktär, han lägger liksom handen på sin frus rumpa och så insinueras det att de ska gå iväg och ha sex. Även idag så tolkar jag inte så. Är det så? Nej, för att jag ser lite grann med de ögonen som jag såg när jag var liten. Och det där är en mamma och en pappa som är kära. Ja. Och när man är kär så får man ha handen på rumpan på sin partner. Och sen är det slut. Sen är det liksom punkt. Jag tänker ju inte som 8-åring. Haha, de ska iväg i skogen och pippa. Utan jag tänkte liksom, gud vad gulligt att de faktiskt är kär. Det finns en ömhet i det liksom. Sen, och nu när du tar upp det är det så här, det finns väl någonting. Men jag tror att nej, det går inte längre än så. Nej. Jag uppfattar det som att det gör det. Ja. Men de går iväg och då är det du som är pervers. Ja, exakt. Ska vi dra några citat då? Alltså liksom som du kan skicka med dig till folket där ute. De som kanske inte har sett den här filmen och befinner sig i samma situationer som jag kan befinna mig i. Och inte fattar ett dugg av de här citaten. Ja, men jag tror att för många så kan det vara så. Om man ser lakritsbåtar i en butik
så tror jag att det kan bli att det triggar någonting hos folk. Wow! Lakritsbåtar! Får man ta? Nej, för helvete! Tack! Så har han stått och käkat upp alla och så här, står och ler med munnen full av lakritsbåtar. Slut! Han är inte tjuv, Håkan. Ja. Ett annat citat som jag hade fått höra många gånger, det var det här. Nu tycker jag att du är lite vrång. Och det är ju då när Rudolf får det här priset av expediten i resebyrån. Och liksom 35 000 och han försöker liksom hassla ner det. Ja. Om vi tar bort den här posten. Alltså om vi nöjer oss med 2 sittplatser. Så kan ungarna kan stå. Rudolf ger ju bort ett lampsolarium, ett bordssolarium till sin fru när de inte kan åka till Grekland. Och så skriver han den lilla dikten. Sol i sinne, brun inne. Är ju ett sånt där citat som trycks på t-shirts idag. Och då kommer det där. Mamma, är du ledsen? Nej, Sune. Mamma är rörd. Men sen tycker jag är fint för hon sitter faktiskt och använder den där i husvagnen. Ja, så det finns också någonting så här fint i det. Vad säger du nu då när du har sett Sunes sommar? Den är väldigt rolig. Peter Haber är skitrolig. Håkan är skitrolig i den här filmen. Sen så är det inte en bra film. Den är inte det, tyvärr. Den är inte bra, men den är kult. Om jag lägger upp ett scenario, säg att du är på en midsommarfest och det är lite barn där. Och så går du in i köket och ska hämta något att dricka. Och så ser du att föräldrarna i huset har satt igång Sunes sommar för barnen på tv. Hade du gått in och tittat en stund eller bara så här, men och gått ut till trädgården istället? Jag hade inte gått in och satt mig ner. Nej. Men jag hade gått där och bara kikat in lite från dörrkarmen liksom med min bärs och bara, just den där scenen. Det är kul. Ja. Jag kan vara delaktig nu. Precis. Det är en del av att komma in, integreras i samhället. Ja, välkommen in Sam. Tack så mycket. Det finns ju några filmer till som måste ses för att du ska klassas. Som Som svensk kommer jag aldrig klassas antagligen i vissa ögon. Men jag vill se de här filmerna. Ja. Jag vill lära mig mer om svensk filmhistoria och liksom förstå vad som har varit viktigt för svenska filmintresserade människor genom tiderna. Så vi kommer fortsätta med det. Yes. Kul att ni valde att stanna så länge och lyssna på våra dumheter och det här nya konceptet som vi provar på. Har ni något tips på film som jag ska tvinga Sam att titta på så får ni jättegärna kommentera. Och säg gärna vad ni tyckte om den här videon och om ni vill att vi ska fortsätta med det i framtiden. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.